Hej och välkommen tillbaks till Andreas kök. I detta avsnitt då blir det pannbiffar i gräddsås. Inlagd gurka, det är inte så svårt. Jag brukar ta en gurka och så brukar jag bara skala av skalet. Du behöver inte finskala den. Men du kan även lämna kvar lite grönt om du vill. Sen tar jag bara en mandolin och skär upp dem i lagom tjocka bitar. Ungefär 3 mm brukar jag använda. Sen ska vi få ut vattnet ur gurkan, så då brukar jag ställa dem i en liten skål. Och en skål ovanpå och ett tungt föremål, det här är en mortel. Låt det stå sen och dra med lite salt på, för det hjälper till att dra ur vätskan. Och in i kylen och låt det stå ungefär en halvtimme. Och nu är det dags att göra lagen. Det är en vanlig 1, 2, 3 lag. Så det är 1 del ättika, 2 delar socker och 3 delar vatten. Så jag använder 4 matskedar socker i det här. Och jag börjar med det, så kan jag använda samma matsked. Och sen så tar jag 2 matskedar utav ättika 12% och sedan 6 matskedar vatten. Vispa ihop det här lite så att sockret löser upp sig. Och så häller vi bort vätskan ifrån gurkan. Och ner med gurkan ner i ättikslagen. Och in i kylen och låt det stå där tills det är klart att servera. Pannbiffar i gräddsås tänkte jag göra tillsammans med lite stekt lök och inlagd gurka. Det tycker jag är väldigt trevligt. Det är vanliga pannbiffar som man sticker upp, lägger dem åt sidan och sen i samma stekpanna kommer jag bara göra upp en gräddsås. När den är klar så lägger man ner pannbiffarna och så kan de ligga där och värmas upp och gosa till sig. Medan potatisen kanske blir klar. Du kan ju servera med någonting annat. Pannbiffarna är väldigt vanliga pannbiffar. Man börjar med grunden med lite ströbröd, mjölk. Låt det svälla upp. Ströbrödet gör ju så att pannbiffarna blir mindre kompakta. Och ett litet fyllnadsmaterial. Vanlig köttfärs tänkte jag använda. Om du vill använda blandfärs, varsågod. Gör det. Ett ägg tar man också i, brukar jag göra. Binder ihop köttfärsen så att du får lite stabilare puckar. Sen kryddor. Ja, kan du välja själv. Jag brukar ta lite vitpeppar, svartpeppar. Jag tänkte nog ta i lite timjan i det här. Du kan ju ta i någonting annat eller kanske lite fetaost eller soltorkade tomater. Du kan göra precis som du vill. En klick liten dijonsenap brukar jag också ha i. Det brukar bli riktigt gott. Jag tror nog att det var det mesta. Jo, lök också. Normalt sett som man gör köttbullar och pannbiffar så brukar man också ta lite finhackad lök. Jag har några familjemedlemmar som inte gillar liksom lökbitar. Så jag kommer skippa det i det här receptet. Men jag kommer använda lökpulver istället. Det är väl det som skiljer sig. Men i receptet här nere kommer jag skriva att du får använda gul lök om du vill. Löken rå, eller så kan du steka den lite om du vill det. Det där är upp till dig. Potatisen ska ju koka också. Gräddsåsen, ungefär som en vanlig gräddsås. I med lite grädde, lite mjölk tänkte jag späda ut med. Sen tar jag lite kallfond i den. Lite soja och låter det här få koka upp. Kommer behöva tjocka upp det lite. Så jag kommer använda lite vetemjöl. Så blir det en liten tjockare sås. Tänkte även söta upp det lite med lite svartvinbärssylt eller svartvinbärsgelé. Så att man ger en liten annan dimension i den här såsen. Jag tror att jag har fått med allting, så vi börjar med att göra den här grunden. Börjar med lite vanligt ströbröd. Ungefär en halv deciliter till 1 deciliter beroende på hur mycket du ska ha. Och dubbelmängd mjölk. Vispa ihop där. Så får det svälla. Ströbrödet ska ju få svälla, så förbereder vi vattnet för att koka potatis. Lite salt i vattnet. Bara skala potatis. Koka potatis. Börja med så. På med lock. Kan ju passa på att sätta på stekpannan här också. Höga kanter. Den här sätter jag bara på låg värme nu så att vi bara har den redo. Ja, som ni såg så satte jag igång stekpannan redan nu, men det är väldigt låg värme, 4 av 9 grader skala. Jag vill bara ha stekpannan lite småljummen så att jag inte startar med en kall stekpanna när potatisen börjar koka. Så att man är lite förberedd, tänker ett par steg framåt. Jag ska även steka löken också, det brukar ta 10 minuter, en kvart också. Så att då slipper jag koncentrera mig på hans kall stekpanna för
pannbiffarna. Så att när potatisen börjar koka, då kan jag börja steka pannbiffarna. Och ungefär hälften in på det, då kan jag börja ta hand om löken. Så får man ett väldigt bra flyt på det här. Lagom konsistens tycker jag. Inte för rinnig, inte för fast. Det här är en smaksak. 500 gram nötfärs. Så. Ett ägg. Fransk senap, dijonsenap. En liten större tesked. Lite vanligt bordsalt. Någon tesked. Eller ett par. Svartpeppar. Ganska många drag vill jag ha. Rikligt. Några få drag med vitpeppar. Kommer jag använda lökpulver då, eftersom att jag inte använder vanlig lök. Någon tesked. Så tänkte jag ta lite timjan, inte för mycket, men ungefär en tesked. Ner med händerna och mosa runt. Snart börjar potatisen koka. Då kan vi börja göra biffarna. Nu ska jag ta lite kallt vatten. Tar vi lite köttfärs. Lite som du väljer själv. Jag brukar bara göra upp till en liten boll som köttbulle. Så plattar jag ut den så här. Lite fint. På skärbrädan. Potatisarna börjar koka. Då kan jag börja hälla i lite matolja i stekpannan. Och så höja temperaturen. 7:an. Ska jag passa på att förvärma min lilla sautös som jag ska steka löken i. Kan jag sätta den på 4:an. Sådär. Kan man fortsätta här och göra biffarna. Kan göra lite större och lite mindre. Spelar ingen roll. Men försök behålla samma tjocklek i alla fall. Så att de blir klara samtidigt. När det blir varmt i stekpannan tar vi en klick smör. Smöret har tystnat. Och så har det börjat få lite färg. Innan vi gör resten av biffarna medan den första batchen där steks. Kan vi börja vända. Har man inte fått den fulla färg ännu som jag vill ha. Men det är okej att steka samma sida 2 gånger. Nu vi ju skala löken. Ta de så tjocka skivor du vill ha. Med lite olja här när jag ska steka löken. Jag har i löken redan nu. Tar även lite salt för att hjälpa till att få bort vätskan från löken. Första batchen pannbiffar börjar bli klara. Lägger de här så länge. Ingen stress, ingen panik. Röra om lite för löken här också. Vända det lite. Det här måste få ta sin tid också. Det här är ingen brådska med. Har med lite extra stekyta. De kommer tjejen vilja ha. Sänker vi värmen, 5:an. Låter allt det här vara kvar. Så tar vi lite vispgrädde. Det här är 5 deciliter men jag kanske använder 4 kanske. I med lite mjölk. 1-2 deciliter. Plastvisp. Eftersom att det här är någon stickyta. I med lite kallfond. 2 matskedar. Låter det koka upp.
Så hinner vi röra till löken lite här också. Jag kokar det lite här. Sänker vi värmen till 5 så länge. Och nu ska jag bara göra en enkel toppredning för att vi ska få den här lilla såsen att bli tjockare. Så jag kommer ta lite mjöl och lite mjölk och vispa ihop det lite. Och sen så häller jag i lite i taget i den här såsen tills jag är nöjd med konsistensen. Vetemjöl. 2 matskedar. Och i med lite mjölk. Och spilla lite. Rör vi ihop där så att vi blir av med alla klumpar. Bara med 2 matskedar. Vispa. Kan jag höja temperaturen lite. Börjar bli lite sås, men jag vill ha den lite tjockare. 1 matsked till av det här. I med lite soja. En tesked utav vanlig svartvinbärsgelé. Rör vi ut det här. Smaka av. Lite mer soja. Och så tar vi lite mer kallfond. Behöver lite mer köttsmak. Smaka av. Ren sked. Mycket bättre. Kan vi lägga i pannbiffarna. Och jag använder fingrarna här med, nu är det inte så varmt. Sådär. Låt skjuta upp lite bara. Stekta löken, börjar få färg. Ta lite vatten. Och även lite soja. Steka lite till. Potatis klar, häll av vattnet. Stekta löken klar. Och biffarna de ligger och puttrar. Det är klart. Lite lingonsylt. Självklart. Lite pannbiffar i gräddsås, kokt potatis, stekt lök, lite inlagd gurka och lingonsylt. Inte allt för stressigt att göra, väldigt gott att göra. Ta lite tid på sig och sånt där, men ingen stress. Så ska den här gå riktigt bra för dig också att göra. Hoppas du gillar det här klippet. Ni kommer inte se mig äta det här, för familjen ska också äta. Men hoppas ni gillar klippet. Följ mig på Instagram, Andreas_kok, där det kommer andra saker som händer i livet och annat. Prenumerera, stöd kanalen, skriv någonting i kommentarerna. Jag hoppas att vi syns snart igen. Tack, hej då!